We win one more game, we kept things. I mean, god fucking damn it. Please. Just kill everybody. Nay, stop. Men, var... Yes, please. No! Stop! Okej, jag fick typ 4 pix där. Kan vi gå in? Alltså, hur många pix behöver jag för att vi ska gå in? Hur många pix? Hur många pix behöver jag? Stupid. Jag fucking dödar hela fiendlaget. Hur många back, oh dude. My god! Oh! Fucking dum! Hur många picks behöver jag? Hur många fucking fick du? What the fuck? Hur? What the fuck är det här? Du fick en triple kill för din... What the fuck, nigga? What? What? Oh my god, man, double kill man. 70% frames! Oh my god. Jag fick en 11 kill streak med fucking soldier. Jag fick basically 2 team kills. To be fair, jag hade en pocket mercy. Jag hade en pocket mercy, men en... fucking stupid.